Kina har börjat sätta betyg på alla sina medborgare. 2020 ska ett heltäckande övervakningssystem kunna följa varje enskild individ. Alla medborgare får poäng, plus eller minus, beroende på hur de uppför sig. Är det bara partiledningens sätt att utrota ohyfsat beteende? Eller ett kraftfullt verktyg för att tysta kritik? Dokument utifrån det kinesiska experimentet. Det här är en förort i staden Rongcheng. Gatorna är exceptionellt rena här. Anslag på flera platser påminner invånarna om dygder som ärlighet och pålitlighet. Och här, centralt och väl synlig, sitter en anslagstavla med namnen på de medborgare som skött sig allra bäst under året. En av dem är Wang Chaosheng. Han är en femstjärnig medborgare och hans fru Mei Xincheng är mycket stolt. Bara 6 av de cirka 3000 invånarna i förorten har fått en sån utmärkelse. Han fick den efter att ha återlämnat en borttappad plånbok med allt innehåll kvar. I det här området är det mycket klart uttalat att det är precis så invånarna förväntas uppföra sig. Alla invånare tilldelas en viss poängsumma. De börjar på 1000 poäng var. Därifrån börjar man räkna plus och minus. Kapitel 2, utvärderingskriterium 5. Om du hjälper behövande som inte är dina släktingar i över 6 månader så blir det 5 nya poäng. Punkt 15, förargelseväckande beteende. Minus 20 poäng. Chou Aini får betalt för att notera och rapportera sina grannars uppförande, både positivt och negativt. Chou Aini är en av 6 informationsinsamlare i kvarteret. Hon fick uppdraget för 3 år sedan då systemet med sociala kreditpoäng infördes. Sedan dess har hon hållit koll på drygt 200 hushåll. För att uppfylla månadskvoten rapporterar Chou Aini ibland sina egna goda gärningar.
这是我庆幸的一个体会的，就是我就是去教室的路上遇到了李兰花，李兰花就是我们这个前面那个楼是那个邻居哈，他现在孤独一人老伴去世了哈，他而且还是肾衰竭嘛，他准备上超市去买白菜，家没白菜，我给他送上白菜还有鱼，我就是回来的路上哈，我从内心里感到哈，这些种送他生鱼给向天花。这个还是就是我可就是我自己就是一个见识的事，我就是挑衅上上市，我就是遇到这个人儿。这个对你会有帮助吗？哦，你说这个对我就是没有说是一个诚信加分在上面。对。这个事情呢，这都是这就是我也学不明白了，反正这也都是了，这都是领导的事，我也不记得给我加分是不加分。En gång i månaden besöker hon sin chef och rapporterar allt av intresse som hon hört och sett. Wang Zhuyin, jag har lärt mig bänta. Den här gången har jag tagit 5 tal. Det är jordnärlighet och bra saker. Wang Fengbo arbetar för kommunistpartiet och ingår i den lokala kommittén som bestämmer vilka som ska vinna eller förlora poäng. Allt började 2015. Det som varit en by hade genomgått en stor modernisering. Och det här nya bostadsområdet fylldes med hyresgäster. Stadsdelskommittén kom då fram till att man skulle behöva ett system för att uppmuntra gott beteende. Allt för att förhindra att det nya området förslummades. Och det verkar ha fungerat. De smutsiga gatorna är nu rena. På bara 3 år blev Dongshua Tangchai en mönsterförort i Rongcheng. Invånarna vet att allt de gör iakttas och poängsätts. De vet också att poängsumman kan få mycket stor betydelse för hela tillvaron. Staden Rongcheng med cirka 700 000 invånare är ett av 40 områden i landet som har börjat experimentera med det nya systemet. Det var 2014 som Kinas ledning offentliggjorde en radikal plan. Ett nationellt system för så kallade sociala krediter som skulle vara på plats år 2020. Systemet ska inte bara bedöma individer utan även företag. De mest skötsamma medborgarna och företagen kan komma med i en offentlig röd topplista, vilket är en mycket värdefull bedömning. De som bedöms vara opålitliga blir offentligt svartlistade och utsätts för olika sanktioner från myndigheterna. Chi Wei forskar om kinesisk samhällsstyrning.
为什么会需要社会信用体系？因为社会信用体系本身，它实际上是对公民行为调节的一种方式。De senaste 10 åren har en rad upprörande försyndelser av kinesiska företagare skapat rubriker världen över. China has arrested 15 people over a scandal over vaccine safety. They include the... Vissa skandaler fick hemska följder. The number of children affected has grown to 53,000, of which some 13,000... Chockrubrikerna fick många att ifrågasätta den moraliska nivån, inte bara hos individer utan också hos företagen. Fears are growing around the world over the safety of Chinese-made products. I det här stämningsläget visade en intern enkät att 80% av kineserna var för ett system för sociala krediter, i tron att det skulle stärka allas ansvarstagande och täppa igen luckor i lagstiftningen. Enkäten gjordes av ett forskningsinstitut i Berlin. 那大家也知道，这个道德的养成和道德的约束是需要一个很漫长的时间，这个我觉得是它必要的一个重要的环节，因为它我们传统的，我个人认为我们传统的对信用行为的约束，要么是法律的强制性的，要么是道德的这种约束性的，它的强制性不高，那我们需要中间补上一条这样的一个社会信用的体制，这是我觉得为什么社会信用体系需要的一个必要性。为避免对个人信用造成影响，请自觉遵守有关规定，维护战车运营秩序。感谢。Den kinesiska ledningen har slagit fast vad systemet i stora drag ska uppnå. De lokala ledarna får avgöra hur de ska nå dit. Rongcheng har pekats ut av de högsta ansvariga som ett av de bästa exemplen på hur systemet ska fungera. Men för en del av dem som tvingas vara med i försöken har systemet blivit en mardröm. Bara 20 minuters bilresa bort från Rongcheng-förorten Dongshuo-Tangchai ligger byn Chaojiashan. Det har bara gått ett halvår sedan det nya systemet infördes här. Ma Chin-feng, en tjänsteman inom den lokala förvaltningen, har utformat en egen variant av systemet. Renhållningen i den här byn betraktades förut som extremt dålig. Då införde Ma Chin-feng regler för att ändra på det. Alla bybor börjar på 1000 poäng. Sen blir det minuspoäng för nedskräpning. Pluspoäng får man om man donerar pengar eller om man frivilligt städar gatorna. Alla måste skaffa sig minst 2 pluspoäng per år. Annars ligger man risigt till. Ni har fått 1,200 poäng. Jag ger dig fastighetsavgift. Det är 农业服务. Jag ger 按照这么说，村规定的标准，比协会加地，我给你服务。你达不到这个标准，我不给你福利。你他的种麦子，我按照协会加秀去你的费用。你有奖分，有8分吧，我得问你这个分应用贴了老百姓才能听我，对不对？要求他门口。
像这种砖头的瓦块的。Den här veckan är Martin Fung lite nervös. Distriktets månatliga renhållningsinspektion infaller om bara några dagar. Martin Fung är mycket angelägen om att byn ska se så prydlig ut som möjligt. Mo Dezai arbetar som sekreterare i byns förvaltning och det är han som sköter poängsystemet. Men Mo Dezai har också själviska motiv. Renhållningens kvalitet påverkar Mo Dezais lön. Därför har han samlat en grupp frivilliga för att finputsa lite extra inför inspektionen. 57-åriga Yi Shu-Ching ingår i dagens städpatrull. Det här är hennes sjunde arbetsdag som frivillig. Hon tänker jobba 8 timmar, vilket ger 2 poäng. Yi Shu-Chings familj består av 5 personer. Därför måste hennes hushåll skaffa sig minst 10 nya poäng om året. Idag arbetar hon för sitt 11-åriga barnbarns räkning. Yi Shu-Chings man lider av svår astma och ligger till säng större delen av dygnet. Så hon får sköta allting. Hon är utmattad. Men rädslan ger henne kraft att fortsätta. Hon tjänar knappt 600 kronor i månaden. Så familjen är beroende av bidrag för att överleva. Men bidragen kan skäras ner om familjens poängsumma blir för låg. Situationen för familjen förvärrades nyligen då man förlorade 5 poäng efter att en granne anmält. Skälet var en smutsig getspilta. Trots missnöjet är byn mycket ambitiös när det gäller att införa systemet. Bykommittémedlemmen Xiao Fenglan inspekterar hushållen varje vecka. Varje familj förväntas hålla rent och snyggt kring sitt hus.
小方浪也streng。这个就不合格了。今天呢，他是错错。赶快清理干净啊！清理干净啊！清理以后呢，就是不扣分，就是如果呢，今晚是不清理的，就扣五分。Inspektören gör inga undantag. Inte ens för åldringar. Zhou Lichong fyller 84 i år. Han är pensionär numera, men för 20 år sedan arbetade han i ledningen för byn. Han har varit partimedlem i mer än halva sitt liv. Nu är han mycket kritisk mot partiets nya metoder. Ni kan ha med ju tjän, ni kan inte tjän, ni är bara jävlar för det. Sen där det här lappasin, tänd det här sjöget. Det känns som en tang, sjöha, sjöshem och sjöshem. 开党员会还有村民代表，一选就是开会手就作用，你别提意见不行。我感觉是不很好，那这个老百姓跟你做的都很有反感这个事儿。Zhou Lichong kan kosta på sig att säga ifrån, för han är på sätt och vis privilegierad. Byns poängsystem gäller nämligen inte personer som är över 80. Så han blir inte av med pensionen eller andra bidrag, även om han säger nej till att arbeta som frivillig. Men han oroar sig för andra bybor som också är gamla och svaga. Systemet i byn är nytt och oprövat. Men ett stort kinesiskt företag har redan skapat ett eget system med poäng. Det har snabbt fått över 40 miljoner butiker och företag som användare. Och det har en halv miljard personer i sin databas, vilket är en dryg tredjedel av Kinas befolkning. Än så länge är Kinas system med poängsättning av medborgarna bara i sin linda. Men målet är tydligt, att övervaka och styra folkets beteende med piska och morot. Ekonomen Dou Arshang anser att Kina behöver det nya systemet. Men han tänker inte främst på socialt beteende utan på vanliga kreditupplysningar. Bankerna har haft svårt att besluta om lån eftersom man inte kan bedöma kundernas kreditvärdighet. Men i Kina, först är det gudar. Varje bank tycker att det här är min värdefulla resurser. Följdresultatet är 让这些信用爱违约的人啊，让他各个击破。
他占了 A 银行的便宜再去占 B 银行，对不对？啊，那如果说很多人都是这样做的话，实际上是系统性风险就来了，他那个账的链就断裂了。Chloe Lay är direktör i ett kosmetikaföretag. Hon har en kredithistoria helt utan betalningsanmärkningar. Och numera kan vem som helst kontrollera det, tack vare Alipay. 因为支付宝非常方便，特别是在杭州，几乎所有的商户，包括那种小摊小贩，他都是有自己的支付宝二维码，可以就是收款，就我出去所有的消费都可以用支付宝解决。Chloe Lays alla transaktioner lämnar digitala spår efter sig. Alipay vet att hon tog ett tåg på sin hemmastation klockan 10.34 och att hon gick av 4 stationer senare. Att hon köpte en mugg te 3 minuter senare och att hon åt lunch klockan 14.15. Alipay känner till och med igen hennes leende. Det här är bara att använda leende. Alipay är ett av Kinas största betalningssystem. Tjänsterna har över en halv miljard användare. Det här är ett av 8 företag som Kinas folkbank har beviljat tillstånd att experimentera med kreditpoäng. Jag tror att i början var jag att det skulle vara lite obehagligt eller så att det skulle vara lite 觉得我这个人非常赤裸的暴露在这些数据面前，会有一些不安全感。但是在我们享受这些带来便利的同时，我觉得，这肯定是要面对的嘛。我现在已经离不开支付宝这件事情了。那你说我现在再继续去回到现金时代，那几乎是回不去了。Chloe Lay har gått ett steg längre. Hon har accepterat att bli betygsatt av Alipay.Hennes konsumtionsvanor, betalningsrutiner och till och med utbildning analyseras för att få fram en sammanfattande poäng som Alipay kallar sesamkredit. Man kan få mellan 350 och 950 poäng. Chloe Lay har kommit upp i 805 poäng. Allt över 700 poäng betraktas som exceptionellt högt. Så hennes poäng visar att hon är mycket pålitlig. Därför erbjuds hon privilegier som bara personer med höga poäng får del av. Jag har ett väldigt högt kreditvärde, så jag kan befria från skuldräntan. Att hyra cykel utan deposition är bara en av förmånerna. Chloe Lay får till exempel också förtur i kön när hon söker visum. Och hon har lättare än andra att få låna pengar. Jag tror att det här rättvist är relativt. Det är förmodligen att relativt sett kreditvärdet är högt, den kan tillgodogöra sig en viss enkelhet och smidighet. Men andra personer kanske på grund av sin vardag och sin konsumtion väldigt bryter mot samhällets regler, som att han alltid lånar pengar och inte betalar, eller att han lånar och det har förstört. Jag tror att det här är en relativt rättvist Förmånerna gäller inte bara i vardagslivet. En hög sesamkreditpoäng ger också fördelar i jakten på kärlek. Du kan se att den här personen har en god kreditvärde på 785. Som den här utan kreditvärde, så因为更高的芝麻信用分让我觉得这个人更加可靠，因为芝麻信用分它其实是可以体现这个人很多维度的数据的，包括他的学历水平、经济状况、他的家庭、他的职业素养以及他这个社会的信任程度。所以如果他拥有更高的芝麻信用分，那我更愿意跟他出来约会。Bai Shu är en av Kinas största datingsajter. Den skryter med att ha över 100 miljoner användare. Där publicerar man bilder och uppger inkomst och ålder. En del anger också sin sesamkreditpoäng.
点击可以看到我的分数775分。芝麻信用分是跟他所有的一些社会关系和一些个人资料，包括他的职业，哪个公司他的薪资啊，还有他的社保，这个都是绑定的，包括家庭住址所以他在安全度上是比陌生人平台要安全系数要高很多的。信用分高，其实我们会有一个专门的一个频道，这里给我推荐的这个人他85%，就是他跟我的匹配其实是匹配度是很高的，他800多分，他确实是有房产，因为他已经认证过了，他这个是真实的，可能他得到的回应是比普通用户就是没有房的那种肯定更高了，但是相对说有分值的保障性会更强一些。Idag ska Chloe träffa en ny bekantskap som hon tror att hon kan lita på. Killen har en sesamkreditpoäng på 760. 我希望他本人就是如他的芝麻信用分这样一样，给我的感觉是非常可靠，非常有安全感的。Hello， 对对，沈墨，任何的见面里，正常。你的问题很专业。这个这次来呢，那个没有空手过来，觉得赴美女的约肯定要送点小礼物。这是我今年写的新书，叫《电商相对论》。好棒哦！我看你分数挺高的，有就是760多分吧，是吧？还高啊！就女生可能是买的比较多，对。然后。可能我平时就是彼此和我是同一层面，其实有很多问题是可以不用去询问的，比如他的芝麻信用分超过800以上，这代表了他有很好的教育，有很稳定的工作，以及他的父母、他的人际关系、他的朋友圈子、他的征信都会比较符合我对于另外择偶一半的要求吧。换句话来讲，就是有房有车，家里还很好。很好，也就是很能吃，但是没有长胖嘛。Livet verkar vara toppen för dem med höga kreditpoäng. Men hur är det för dem som inte har det? Med en enkel sökning på nätet hittar man snabbt olika forum som diskuterar hur man kan skaffa fler sesamkreditpoäng. Det visar sig också att det finns personer som erbjuder sig att ordna det mot ett arvode. Här följer ett telefonsamtal som visar hur systemet kan manipuleras. Jag vill att du ska öka din kreditvärdighet, och du kan hjälpa mig att öka den. Mannen påstår att han kan fixa 30 nya poäng för motsvarande 400 kronor. 10 minuter kan. Det är inte kreditvärdigheten. Du kan öka kreditvärdigheten. Du kan öka kreditvärdigheten. 那他们帮我提高分的话，那他们是黑客还是咋的？不是，他不是，怎么说呢？数据，如果假如你有房子有驾驶证，那肯定认为你的资产高呀。你资产高，你肯定你的信用分高呀。但是我没驾驶证，我也没房本啊。人家会给你弄啊。Efter fler kritiska frågor medger säljaren att det inte är säkert att det fungerar. Då erbjuder han istället ett lån. 25%, 25%呀，你这不高利贷吗？你得先这样想，如果有人能从银行贷到款，谁还借这玩意儿？ Det har visat sig att ockrare utnyttjar poängsystemet som ett sätt att hitta lämpliga offer. Personer med låga kreditpoäng som därför inte kan få banklån. 银行你要借钱，你首先你就需要资产，你有资产你怎么借钱？肯定让银行不会给你。Tillgång till lån, offentliga tjänster och till och med kärlek. På bara 4 år har sesamkrediterna vuxit till ett mäktigt rankningssystem för medborgarna. Även om det inte ingår i det statliga projektet för medborgarpoäng så ger det en aning om vad framtiden kan ha i sitt sköte. För forskaren Chi Wei är det största bekymret att ett sådant system skulle vidga klassklyftorna. 我们看到的社会信用体系的建设，它最终还是社会资源的分配。那有良好信用体系的人，很可能是那些家庭比较富裕啊，
为什么我们说名校的学生比别人更容易找工作？除了知识以外，他可以接触到的资源就非常多。Redan nu kan man se hur systemet leder till en tydlig uppdelning i två klasser. På flera olika myndighetswebbplatser finns det två listor över personer. En röd lista med de mest pålitliga och en svart lista med de som man inte kan lita på. För de svartlistade kan livet i Kina bli mycket svårt. Kinas svarta listor innehåller namn på personer som har stämplats som opålitliga av något statligt organ. Alltihop finns tillgängligt på internet. Den här delen av det sociala kreditpoängssystemet har spridits över hela landet. Tao Ming Chen är en av 18 miljoner personer på svarta listan. Tao Ming Chen drev ett företag som tillverkade utrustning till byggindustrin ända tills han blev svartlistad. Hans brott. Han klarade inte av att betala ett lån på motsvarande 1 miljon kronor. Tao Ming Chen upptäckte att han var svartlistad när han försökte köpa en tågbiljett och blev nekad. Vid slutet av 2018 hade systemet med sociala krediter redan stoppat hela 17 miljoner flygresor och 5 miljoner tågresor med höghastighetståg. Kan ta flyg eller ha, ta tåg eller ha, men nu kan jag bara köra själv, eller hur? Både dina kreditkort, bankkort, och hindra de här högkostnadsköpen, de kommer att bli stängda, inte kommer att användas. 你想你要再去开展想开展新客户的话很难，那么他有可能，有些能查到你可能是在属于黑实心企业哈，很不好。 Som svartlistad och pank tvingades Tao Ming Chen avskeda över 100 anställda. 这我厂房嘛，我们看后边都是些半成品哈，下料次品都在这。 Nu försörjer han sig som taxiförare. Svartlistningen gör det svårt att få ett kvalificerat jobb eller att börja om som företagare. Han sover 5 timmar per dygn och kör taxi hela nätterna för att försörja familjen. Så på sin kurs är jag där. Jag är sin kurs. 开一天腰也痛啊，这个第二天要是再有点事儿的话，还是比较困的，比较瞌睡的。 Han vill väldigt gärna betala sin skuld, för svartlistningen förstör inte bara hans ekonomi utan också barnens framtid. 这我儿子，每次一回家，我姑娘给我赶紧给我拿鞋去。 Så länge Tao Ming Chen står kvar på svarta listan får inte hans son och dotter gå i de attraktiva skolorna. De kommer inte heller att kunna bli militärer eller statsanställda. 以前180斤, 现在160斤, 瘦了20斤。 怎么不担心？到现在跟你说了，还能为自己活吗？不都在为孩子活吗？是不是？ Tao Ming Chen har fått beskedet att om man betalar sina skulder så tas han bort från svarta listan. Men för Liu Chou, som också står på svarta listan,
finns det ingen tydlig utväg. Jag bara, det är ju inte du sin vän. Jag tror att man gör. Tror att du inte tror att man. Du sin vän. Vad är det? Jag har min damm. Liu Shuo arbetar som grävande journalist. Oh,这个全国法院被执行人信息查询，这么一个网站，中国执行信息公开吗？输入我的名字、身份证号码，看呗。2015delade Liu Shuo en artikel på en mikroblogg. Texten ifrågasatte hur en affärsman tjänade sina pengar. Han stämdes för förtal och förlorade.我上诉还是输了，人家还是维持这个对方的这个，最后要执行，执行了我钱也给了，然后说我没有道歉，也没有道歉的理由把我弄到黑名单，道歉跟这个经济的，就是给付有关系吗？应该被纳到黑名单吗？ 那个老赖不是因为经济上的问题吗？Att Liu Shuo nu står på svarta listan betyder att han inte kan köpa hus eller ta lån. Till slut publicerade han en ursäkt, men domaren vägrade att godta den. 2018年4月27号，就这一份。 Under det senaste året har han sökt upprättelse i domstol och andra kanaler, men inget har hjälpt. Liu Shuo säger att det inte är första gången han blivit orättvist behandlad. 2013 greps han och anklagades för att sprida falska rykten. Han satt häktad i 346 dagar. Han förhördes 70 gånger. Några av förhören varade i över 10 timmar. Han anklagades för att ha skrivit artiklar om vissa myndighetspersoners tjänstefel. Åklagaren la till slut ner förundersökningen. Men Liu Shuo tror att han ändå betraktas som kriminell av myndigheterna. Han är rädd att det sociala kreditpoängssystemet kommer att bli ännu ett redskap som överheten kan använda för att tysta kritik och stärka sitt grepp om medborgarna. Jag tror att tillförsikt也好，那个什么也好，那个制度首先是要约束政府。如果政府不诚信，政府不能够去这个。 Systemet med sociala kreditpoäng passar väl ihop med det övervakningssamhälle Kina håller på att bygga upp. Nationen har redan världens största nät av övervakningskameror. Och de kan användas för att hålla koll på de 1,4 miljarder invånarna. What this technology does theoretically is give them visibility into what's happening all over the country. But the fundamental idea behind the social credit system is to kind of track and shame people into behaving in the correct ways, right? So surveillance technology will play a pretty important role in the social credit system going forward. Josh Chin är politikreporter på Wall Street Journal. Hey, ni hao, ni hao. Hey. För 2 år sedan började han skriva om övervakningen i Kina. Nätet av övervakningskameror är ännu en möjlighet för staten att samla in data som sen kan användas vid fördelningen av sociala kreditpoäng. Just at this one intersection here you have like 1 2 3 4 you have like 11 there are 11 cameras just right here in this one intersection. Kina har byggt ut det här övervakningssystemet sedan 2005. 170 miljoner kameror är redan på plats.
Man räknar med ytterligare 400 miljoner de närmaste åren. Kamerorna är avgörande för det kinesiska projekt som kallas SharpEye. Det använder kameror, artificiell intelligens, ansiktsigenkänning och enorma databaser för att övervaka medborgarna. This is a sense time camera and you can see it's lower than most of the other surveillance cameras around here. And usually the cameras that are lower, they're set like this so that they can do facial recognition, so they can capture people walking. Yeah, I think it's reasonable to expect that they will be relatively successful in tracking a large number of people, if not everyone in China. Kinas plan är att mycket snart, 2020, ha ett mångsidigt övervakningsnät som täcker hela landet och som kan ge data till systemet med sociala kreditpoäng. Det är osäkert om statsledningen når sitt mål, men en sak är hur som helst säker. Om utbyggnaden lyckas så blir det största experimentet i social ingenjörskonst som världen skådat.